tog vår första öl. Då var han så jävla nervös. Fan, jag måste gå in i honom för att känna att det är dött. Spelar en roll som jag knappt bär upp för att visa att jag inte tog illa upp. Han vill inte ha, bara ta. Vi balanserade på trottoarkanten och tappade balansen. Lyfte blicken konstant, likte mig håret i fallet. Har fått hicka och brottas i mitt huvud. Varför så anspråkslös? Han är hopplös. Söker någon med samma kroppstyp, samma snea bin i samma nonchalanta stil. Något som matchar mina sneakers, kompletterar slitna stilen och min introverta personlighet. Lyfte blicken konstant, likte mig håret i fallet. Har fått hicka och brottas i mitt huvud. Varför så anspråkslös? Han är hopplös. Inser att jag varför så anspråkslös? Han är hopplös. Och det värsta är att han känns för bra i mina tankar. Så jag jobbar inte ens för att släppa honom. Min checklista eller attityd skjuter upp det, det kan man alltid göra. Lyfte blicken konstant, likte mig håret i fallet. Har fått hicka och brottas i mitt huvud. Varför så anspråkslös? Han är hopplös.